back också, som inte är back utan är en Emilie som gör sin gubbe. Mili! Lördags när Malmö besegrade Frölunda. Det där är Kalle Söderberg! Händemark! 1-0 Malmö! Passningen är lysande! Då kan Örebro vända igen. 3-1 läge kan det bli, för nu fyller hela formationen på. Här kommer Mastomäki och då är det öppet mål och det är 2-0 Örebro! Pucken fram och Eitzel till Nilsson. Ja, det är så vackert av Viktor Eitzel. Kliver Sjöholm fram, sätter tacklingen, men Karlqvist läser det hela, får också hela vägen för Somela med dålig vinkel, men som han sprätter upp den. Alltså, det är ju, går inte att få den mer i krysset än så där.